han på det är stickor riktigt högre kyrre än de där borta. Ja. Fra den sida här. Det är mycket. Det här är lite bløggevorin. Åh, wow. Det går jo i kant her, vet du. Det ser ut som vi er i elv. Ja. Tre kjølerne der borte. Ja, det kan jeg ha seg for det. Ta litt fra den siden her, i hvert fall.